Ja, men det är jätteintressant. Det har gått bra, det går bra. Vi har ju samlat omkring 70 företagare som jobbar med bröllop på ett eller annat sätt under ett nätverk och jobbar nu tillsammans för att skapa koncept kring några teman som vi har tagit fram efter de förutsättningarna som finns i området. Då, som är bland annat historiska bröllop med tanke på den bygd vi lever i som är historisk. Det är ekologiska bröllop eftersom dessutom ekologiska varor och kläder och så vidare blir allt mer och mer populärt. Folk blir mer medvetna och vi som destination kommer också bli Sveriges första biosfärområde. Så med tanke på det och sen så är den tredje konceptet är slott och herrgårdsbröllop. Eftersom vi har så många vackra slott och herrgårdar.